Ja, så vi ska ut mitt ute i ingenstans, mitt ute i öknen. Antagligen så har de henne i någon bur där eller någon underjordiskt ställe, möjligtvis. Men, vi är redo för uppdrag. Det var coolt om man kan hitta en kamel här ute. Att brida på en kamel dit. Och ett samurajsvärd eller någonting. Vi ska fokusera på att sluta de sista touchen. The angel beckons, current dog. Nej, bilen är verkligen inte färdig, Ashram, okej? Vi har en hel del kvar att uppgradera. Vi har otroligt mycket att uppgradera på den här bilen. Så än så länge har vi inte ens närheten av färdiga, men inte ens. Det finns otroligt mycket uppgraderingar för det som har sett det. Det finns jäkligt mycket uppgraderingar. Det finns mer av en som kunde... Alltså, jag tror inte ens jag kommer bli färdig med bilen innan spelet är slut. Okej, Shum, sluta tjata, vi måste göra det här, okej? Okay? Vi gör det för äran, igen. Japp, det är in och ut, det kommer gå snabbt. No problem och ett all. Jag är lite smånervös ändå, men förhoppningsvis kommer det gå bra. Okej, vad är det som händer här? Hallå, läget? Det är inte en bra plats. The old man, as she said, the child's keeper. Men varför låter det som en världens pedofil? The child's keeper. Kom igen, det låter så pedofil som det kan bli. Han har en minivan också säkert. We're close to the under dune. Ja, den här gamla flygplatsen igen. This is buzzard land. Finally, you see, we gotta burn. Light it up. Okej. Det här kommer bli spännande. In it for the glory, igen. Follow the tire tracks. Okej, okay, så jag antar att vi ska... Ja, vi har ju till och med en karta dit vi ska. Bara följ däckspåren och sen har man exakt vart man ska ändå. Det är lite fail, det skulle vara roligt om man var tvungen att... Typ såhär, åh, här är däckspår, men... Nu är det bara att åka efter kartan. Okej, okay, så vi ska väl till deras pedofilvän, antar jag. Who knows? Who knows? Oh shit. Det här, någonting säger mig att det här kommer bli total jäkla kaos. Ja, men de verkar inte vara de snällaste personerna. De kidnappar gamla gubbar och barn. Så jag menar, redo för allt, Shum. Redo för allt. Oh shit. Fint med stjärnor i alla fall. Det är nice. Okej, det här är verkligen, det här är Dome från MV3 det här. Let's go. Ram. Hallå bitches. Åh, jävlar. Okej. Jag tror vi klarar oss. Buried again in this catacomb. Nothing to do but roam around until by chance they spew us out. Jep, vi måste hämta henne, dra fort så fan. Jobben är körd, kör med den. Åh, nice. Jag trodde de som käkade människor var de värsta, de här verkar vara ännu värre. Reach the dig sites. Så vi ska till deras grävningsställe nu. Det är de förmodligen grävt ner folk i all... Aldrig tid, ända sen apokalypsen börjar. Ah. Okej, okay, jag antar vi får gå härifrån. Och Shum får sitta och chilla som vanligt. Det är inte rättvist. But keep alert. Understood. Det är typ ett gammalt hiss. Oh. What the fuck? Okej, okay, vi drar ifrån. Skynda på, Max. Okej, okay, det går nog bra. Det är som sagt, det verkar vara ett gammalt hisschakt där. Oh shit. Okej, okay. Ficklampan, tack. Klättra ner. Försiktigt. Nej, fuck it, vi droppar. Wow. Jag tror vi skulle upp hit, eller vad fan? Skulle vi ändå längre ner? Jep, allting rasar ihop. Det känns väldigt tryggt att jag ska klättra ner här. Fantastiskt. Okej, okay, positiva tankar. What the fuck? Okej, det är nice. Allting är lugnt. Allting är lugnt! Okej. Okej.
Nej, jag lever än. Typ. Okej, jag tycker inte om de där skriken. Okej. Perfekt, Shum drog. Eller blev kidnappad eller någonting. Fantastiskt, det går bra än så länge. Det går riktigt bra. Positiva tankar, i alla fall scrap här, så det är bra. Kunde vara värre. Och vi har ammo, det behöver vi verkligen ha. Vi skulle egentligen ha fullt med ammo nu går in här. Vi har i alla fall fullt med liv och vatten, så det är bra. Jag menar, det kunde vara värre. Som att det kommer hjälpa något på något sätt. Det kunde vara värre. Du kunde ha blivit apokalyps igen. Hallå, Sykvall. Åh nej! Det där är hon. Okej, era fucking psykfall. Kidnappa småfriken, nu jävlar. Okej, jag fick 2 i ett skott, men det var bra. Okej, kom inte och kramas nu, bitch. Det räcker med att du kramar unga i dagarna. Dö. Men herre Jesus. Sluta blocka, kom hit, ditt psykfall, kom hit. Kom hit. Say good night. Ja. Yeah. Jäklar, ska jag knivhugga? Ja, jag fick inte knivhugga honom. Ja, har vi något att loota här? Nej, okej, vi ska investigata. Antar att hon kröp in här någonstans. Kom fram, jag är inte farlig. Ja, det här är ju för illa alltså. Shit, de har bundit fast en i rep med. Jag visste att de satt i någon jävla mörkt ställe någonstans. There's another one down here. Och det är inte hon. Name, Glory. Det är en annan. Okej, undrar hur länge hon har suttit i den där gropen då. What the fuck, det var inte Glory. Vår jakt fortsätter. Jag antar vi ska in här. Nice. Men Glory, var är du? Jag vill gärna ut härifrån. Det är psykfall här. It's one of three. Okej, det finns 3 ställen de kan vara på. Fantastiskt. Kom igen, inga fiender nu. Jag behöver inga fiender. Det är lugnt. Det här stället är läskigt nog som det är. Allvarligt, det är riktigt... Jag antar att vi går ner här till att börja med. Glory, är du här? Det andra psykfall här dock. Åh, Nisse Hulta. Bitch. Okej, han har såklart vapen också. Din jävla fegis. Ta den där. Ja, psychos. Nice. Vi borde ta upp det här vapen ifall vi behöver det dock. Lika bra. Någonting säger mig att vi kommer hitta typ en unge i varje grupp, jag lovar. Hon ser exakt likadan nu typ. Är det du, Glory? Tydligen inte. Hon sa inte ens tack när vi räddade henne. Kom igen. Okej, hon kanske är chockad, men hon sa ingenting. Hon bara drog. Ja, vi får leta de andra. Let's do it. Varför har de dem ens i grop? Vad fan ska de ha dem till? Eller jag vill inte tänka på vad de ska ha dem till egentligen. Det är fan... Men ändå. Kom igen. Okej, dit kan vi inte springa. Känns ju rätt onödigt. Men när världen ändå har gått under måste man kidnappa ungar också. Kom igen, det finns någon gräns. Okej, någonting säger mig. Det kan jag hoppas det här, kom igen. Jag antar vi måste söka igenom alla. Det är säkert en... Vi måste kolla alla. Hallå, Sykvall. Dags att göra det. Nu ska vi kiva honom, kom igen, kiva honom. Varför slänger han vapnet? Jag behöver det ju. Okej, vi använder rage mode, fuck it. Ja, oh, jäkla vad han flög. I klähängar. Bitch. Oh yeah. Han måste ha brutit nacken. Dot. Spamma sönder. Hur fan kunde han överleva? Skämtar du med mig? Okej, vi behöver ficklampa. Det är riktigt mörkt. Borde loota med. När vi ändå är här kan vi lika ta scrap. Jag gillar att vi tar scrapen innan vi räddar den som är i gropen. Men ändå. Kom igen, säg till du, Glory, kom igen. Alla ser likadan ut, men vad grejer med det?
What the fuck? Var det? Du kröp ju in igen. Eller vad fan var det där? Investigate the noise. Måste vi gå mot ljudet? Kan vi inte springa ifrån ljudet? Det känns lite bättre. Är det bara jag som tycker det? Ja, det suger att vara hjälten allvarligt. Måste springa mot de grova, groteska sakerna. Det är inte ens... Hur kommer vi förbi här då? Jo, det gick. Det gick. Ja, spring mot ljudet. Väldigt smart. Vi kunde ha fikat just nu. Istället för att göra den här skiten. Investigate då. Åh, ett skelett. Fantastiskt. Åh nej, det här känns inte bra. Det är ett skelett där och vi kan inte dra fram det som är bakom heller. Ja, jag hoppas verkligen det här, va. Åh, här kan vi gå. Okej. Åh nej. Det är säkert någon som är död där i. Åh, hon lever. Your mama's name is Hope. She's got red hair. Hope och Glory. Glory. Hopp och ära. Inte det så ganska ironiskt att de heter det? Mama alive? Jep, hon lever. Varför tror du jag är här? Kom igen, det var ganska... Okej, okay, ut ur frysboxen. Nu drar vi. Ta med nallen. Vi måste ut härifrån nu. Vi har inte tid att stanna kvar. Och vi vill inte stanna kvar heller. Åh nej, ska vi gå i 1 kilometer i timmen nu? Det är lugnt. Ta din tid, Max. Ta din tid. Försiktigt nu, det kan komma vem som helst här. Var beredd. No way out. Perfekt. Hon har suttit här så länge så att hon har gett upp hoppet. Det finns en väg ut, okej? Okay? Hoppas jag, om ni inte har rasat igen. Shum drog också, vilket gör mig lite orolig. Jag fan tog han vägen? Han blir säkert kidnappad av dem. Åh nej, det är fiender där uppe. Åh nej, men kom igen. Kul att se. Nej, men vad fan. Och han har en megahammare. Stanna här. Jag kommer förmodligen dö. Det är lugnt. Man måste kämpa för hoppet. Och för äran. Det finns något hopp och det finns min ära att klara det här. Vet inte vad jag pratar om just nu. Okej, vi måste ta den här nissehulten. Finns det inga eldtunnor eller någonting? Vi skulle behöva ha sådana nu åtminstone. Och nu har vi ingen ammo nu vi behöver heller. Det är helt sanslöst. Åh, rulla. Åh, shit, han dödade sin polare dock. Så kan det gå. Nej, han överlevde såklart. Lota, lota, lota. Vi hinner. Okej, lota inte då, Max. Kom igen, jag tryckte. Åh, bitch. Spamma alla knappar. Spamma på så hårt det går. Oh, eyo. Oh, shit, det finns skit mycket ammo. Shotgun shell. Yes. Vi undrar om vi ska spara shotgun skotten på han istället. Det är nog bättre. Det är nog mycket bättre att spara till bossen. Känns tryggare på något sätt. Okej. Okay. Shit, shit, fly, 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 fly. Vi behöver ammot, men vi behöver det här ammot. Yes. Okej, då har vi 2 skott. Lite säkrare känns det nu. De här jävla nissarna måste dö först. Bitch, sluta kramas. Kom igen. Åh, rulla, rulla, rulla. Åh, shit, vi dodgar den med. Det är helt... Fan, vad tur vi har just nu. Åh, nej. Åh, det tog... Vad tog det? Ingen skada. Skämtar du med mig? Okej, rulla iväg, rulla iväg. Vi måste dricka lite vatten. Vi hinner. Han dricker lite i alla fall. Okej, dags att rulla. Okej, vi har 1 skott kvar. Shit, det tog... Åh, vad mycket skada det tog. Fantastiskt. Bara ett shotgunskott i arsle. Och han dog inte ens närheten. Okej, bitch, nu jävlar. Där, ta den där. Ska fan inte döda mig. Ja, det kommer, hans vänner kommer. Japp. Okej, vi går efter han bara. Vi mosar efter han.
Mosar efter han. Skit i hans vänner. Okej. Okej, nu jäklar, jag är trött på dig. Du tar ingen skada. Jag måste typ slå han i ryggen, tror jag. Jag måste slå han bakifrån. Möjligtvis. Han har ju två vapen, den här nissen. Där, bitch. Nu jäklar, du är körd. Jag är körd. Okej. Måste slå han i ryggen, som sagt. Vad gjorde han för jävla specialattack? Nu har han typ snurrade. Nej. Okej. Det går ganska bra ändå. Än så länge. Jäkla fight där alltså. Nu jäklar du. Nu ska du fasigen dö. Rulla iväg. Rulla iväg. Okej. Jag fattar inte hur han kan missa alla de där. Jag menar, det är tur att han gör det, men jag tycker jag rullar för sent hela tiden. Kom igen. Say goodnight. Rage mode, äntligen. Nu jäklar du. Okej, hans jävla vapen. Dö. Sådär, jag behöver hans vapen verkligen. Tack så mycket. Dö, bitch. Okej, vi måste efter han. Med din bjässe. Okej, det slår mig på ett slag. Fucking bitch. Ta den där. Okej, vi har honom snart. Åh nej. Okej, drick vatten. Vi har tid. Luta, vi har tid. Nice, scrap. Vad ska jag göra, slänga skruvar på honom? Jag behövde ammo, jag fick scrap. Yay. Men bitch. Okej. Jep, det är lugnt, drick vatten. Jag tror alla hans vänner är döda nu i alla fall. Och han har typ mindre än halva livet, så vi borde ta honom. Okej, hans vänner kom hit. Perfekt, hur många vänner har han egentligen? Men bitch, nu. Fan, han ska dö. Och du då, bitch. Fuck. Oh shit, okej, snälla säg ammo. Men okej, vi har honom snart. Ja, skiva honom. Nu jävlar din bitch, det är över. Sådär, hur känns det nu? Oh jäklar, vilken strid det där var. Okej, alla är borta, du kan komma fram. Det är lugnt, jag är halvdöd dock, men det är lugnt. Men nu kan vi gärna dra, okej? Slut på fikat. Slut på slaktallan, nu drar vi. Jag gillar det i alla fall. Det var ju tur att de kom i alla fall, för nu har vi ju en bil att dra i alla fall. Så det är bra. Men tack vare Shum så hade vi behövt gott allt det här annars. Jag antar att vi har världens mysigaste bil också. Vi kommer typ peta ut ögonen och bara sätta sig där. The fuck? Okej, så. Var försiktig, akta spikarna. Så ja. Okej, då kan vi egentligen dra. Nu jäklar, drive glory to her mother. Yes. Okej, nu behöver vi bara leverera henne som ett jävla paket. Yes. Nu, du hade beställt en dotter, hon kommer här. Nej, men det är nice att vi äntligen kan dra härifrån, för det är inte mitt favoritställe om man säger så. Vi har varit här en gång förut, för det som kommer ihåg det. Och då var det var nästan värre den gången. Det var lite läskigare den här gången. Men då var det definitivt mer krig. Det är din pappa. Han var en ung man. Han var en vän till mig. Jaha, okej. Så det var... Men han är tyvärr... Jag borde inte säga att han är död, men... Bara en man kunde komma ut ur kagen. Använda fängen, okej. Smart. Men varför den underdjur? Mamma hade en skratchig mat. Okej. When we came, what the fuck händer där? Okej, vi får backa här, antar jag. You did good. You survived. Yep, det är inte många som kan överleva den här jävla världen just nu, om man säger så. Riktig kaos. Yes, nu vi är snart ute äntligen. Yay, solljus. Och psykfall. Yippie.
Ingen ro, ingen vila. Drop mines. Inte för att det kommer hjälpa nu, vi måste få upp farten. Yeah, fuck you bitch. Oj, jäklar. Okej, dags att droppa lite miner. Dags att droppa miner. Bort från mig, era psykfall. Sådär, punktering för dig. Det är lugnt. Det är lugnt, vi är bara fett skadade. Bilen är dock, det här verkar tåla mig som helst. Okej, de droppar miner också. Åh nej. Vi tar en genväg. Genväg. Droppa miner, droppa miner. Hoppas det funkade. Ja, vi blir nästan av med dem. Jag tänker bara droppa miner så fort jag kan. Bara slänga överallt. Det är nog bästa taktiken, tror jag. Ja, det verkar funka ganska bra. Bara slänga lite miner hej vilt. Okej, det är lugnt. Jag tror vi snart kommer undan. Okej, vi förstörde en bil. Och gick upp i level. Sådär. De kommer aldrig komma i kapp. Det är lugnt. Det är lugnt, Glory. Vi har hoppet och vi är på väg till hoppet. Kom igen, sprängs nu, tack. Det är bara två psykfall till. Och han är skadad. Kom igen, sprängs. Men vi måste vänta innan så vi kan bomba med shotgun här. Ja, det funkar inte. Okej, bitch. Det är bara du kvar. Okej, han släpper miner. Åh nej, åh nej. Åh nu, ja, jag ska mosa in den här nissen. Kom hit. Åh, vi måste ta honom. Okej, fuck you. Miner. Kom igen, in i oljan, ner i oljan. Åh, han är snart körd. Åh. Tur att de här minerna tar sig lite skada ändå. Det är riktigt tur, tycker jag. Men han är ju galen. Nej, jag dodgar alla, hur känns det? Alltså, jag kan inte fatta att du pratar om det här just nu. Vi har fortfarande psykfall som jagar oss, okej? Nej, jag kan inte bli din pappa just nu. Dessutom så är jag Max, jag har liksom annat att göra. Jag kan inte ha ett barn, okej? Jag räddar dig för att jag är tvungen. Eller inte tvungen så, men för att det är den rätta saken jag gör. Och för att jag är Max, och för att vi fastnat här. Nej, nej. Okej, jag tror vi måste åka runt allt här. På tal om att fastna, han har också fastnat. Hur känns det nu, bitch? Har du bra? I din lilla skräphög där. Nice. Kan vi? Jag tror inte vi kan komma upp där alls. Vi måste ta vanliga vägen. Jag gillar att när det finns tillfälle att prata, då säger hon ingenting. Och sen mitt under striden, bara, can you be my daddy? Kom igen. Sådär, äntligen. Det var ganska, alltså jag är rätt svettig efter det här nu. Det var ganska intens. Jäklar vilken biljakt och... Puh. Den här flygplatsen hoppas jag verkligen att vi aldrig mer åker till. Om man säger så. Hoppas vi aldrig behöver se det igen. Here we are. We made it. Yep. Tack och lov. Nice. Nu hoppas jag verkligen att hon är tacksam, okej? Okay? Vi har gjort allt. Vi är här nu, din unge är här också. Där. Yay. De är återförenade. Eller att vi sa ingenting, vi bara gick ut. Va, nu har vi gjort det där. Story mission complete. Nice. Where is it? Men just det, vi måste hitta Shum nu också. Vad fan har han tagit iväg? Jag glömde bort det. Undrar om han drog för att han var så rädd, fast det är inte likt han. Jag tror mer att han blev kidnappad. Så det är ett litet problem vi har just nu att hitta Shum här. Okej. Okay. Jag antar att vi har ju bara den här skitbilen nu. Eller det här är ingen skitbil, men... Kunde ju vara bättre om man säger så. Okej. Okay. Kan vi inte gå in i bilen, what the fuck? Kom igen.
chum. Okej, det är han där, ja. Where is he? Where's the car? Men nu, vad fan, vad har gjort med chum? Har du kidnappat honom? Just det, du kan inte tråka med mig. Du vet inte vem jag är, okej? Okay? Where is he? Where is the car? I don't know. Heard he said he was taken to where he was born. Vänta, pratar han om en bil när han var född? Kom igen, det är en bil. Det är ingen bebis. He raged about that wagon like he was raging about some fine dame. The ship. Ah, okej. Okay. Han tog tillbaka sitt stronghold. You let this happen. It's no affair of mine. Jag vet inte varför vi tar ut det på honom ändå. Det är inte hans fel, tycker inte jag i alla fall. I need your fastest machine. It's yours. Take what you need. Just det. Även fast ditt ansikte är bränt och du har konstiga grejer på huvudet, du är inte stöd ändå. Inte när jag väl får damp då, jäklar. You were betrayed. So what? Stay with us. Make a life. Men kom igen, jag har inte tid att stanna med er. Jag har annat att göra. Our contract is done. Yep. Hey. Det kommer sluta med att de följer med och så måste jag skydda dem. Jag lovar, det kommer fan, det kommer bli det. Ja, det är den där också. De gör verkligen allt de kan det här spelet bara för att man ska följ med. Kom igen, jag fick den här i present också. Vad ska man nu göra? Antar vi bara drar. Ha det bra. Det känns så drygt egentligen att bara skita i dem. Bara hej då, nu drar vi. Eller jag snarare. Japp. Det känns som att vi litar väldigt mycket på fel personer. Vad har vi för uppdrag att göra då? Ja just det, vi är här i Shums hideout. Kan vi fast travela dit? Kan fast travela dit bort? Jag vet inte riktigt varför Shum drog dit. Jag hoppas att han har någon logisk förklaring. Men någonting säger mig att han kommer bara jag drog dit för att jag kände hemlängtan eller något. Det är säkert något sån bullshit. Ingen aning. Det är inte säkert han är där heller, vi vet ju inte än. Ingen aning om han är där eller inte. Men. Okej, nu är vi ganska nära, ja. Chum, din galning. Bara drar iväg sådär. Efter allt vi har varit med om också. Det är det som är ännu värre. Han har varit med hur länge som helst. Vi har varit med om asgrymma grejer. Han bara drar. Han bara, ha det bra, vi hörs. Liksom, kom igen. Måste vi åka runt här? Jag kommer inte ihåg. Okej, dit vill vi absolut inte åka. Shit. Åker ner för stupet. Det hade varit slutet för Max där, va? Så antar vi får... det är andra sidan här. Nej, det ska bli väldigt, väldigt spännande att se vad han har för förklaring till att han bara drog tillbaka hit. Nu, jag vill gärna veta varför. Det blir väldigt spännande. Nej, det är svårt att lita på någon när världen har gått under, det är det. Men tror du vi kunde lita på Shum? Fan. Tror du verkligen det? Kom hit, din lilla grottroll. Vi snackar med dig. Shum. Ditt psycho. Var är du? Åh nej, han bara ligger där. Shum, kom igen, vakna. You came for me. What the fuck har hänt, man? I should kill you for this. Hail the champ! Åh nej, det är det där psykfallet. The one who thieved my big block and my concubine. Åh nej, vad fan. Det är klart han var kidnappad. Into Lord Scabrous Scrotus's very brain bag, as if cutting dead stump. Saw your ride, followed it here. We all followed it. Oh nej, nu har de med sig hela armén hit också. Yippee. And that monkey was made to sing. Okej, helvete. Alltså jag längtar tills vi kan mörda den där snubben. Child, a home, and a family. Nu jäklar, nu ska du få. You must be the daddy.
daddy's gonna die. Okej. Han och hans två machetes. Fuck my life. Men bitch. Ska fan mosa dig. Fuck you, din stank gum. Bitch, ta... Dodge. Du kan prata hur mycket du vill. Du kommer fortfarande svälja din egen tunga för det. Det är över för dig. Fuck you. Kom igen, bitch. Slå på då. Slå på. Fuck you, stank gum. Mina vänner också. Kom igen, varför har de alltid så 500 polare med sig? Så fegt. Men bitches, åh nej. Okej, okay, jag gjorde en special move där. It's fucking psycho. Okej. Okay. Oh, dodge. Jävla, och rage mode. Nu är det stank jag. Nu jäklar, bara du och jag. Plus ditt psykfall bakom oss. Åh. Kom igen, bitch. Åh nej. Åh shit, så fort han gör sin specialattack blir man lite nervös dock. Kom igen, bitch. Gör något. Kom igen. Åh nej. Åh shit, han har typ halvvägs liv ändå, så vi borde lätt... Han var ganska enkel då för att vara en boss. Jag är lite besviken på dig, Gam. Kom igen. Tror du det var coolare med machetes? Tydligen inte. Kom igen. Kom igen. Gör något. Är det bara han kvar nu? Det verkar sådär. Alla hans vänner är döda. Oh shit. Oh nej. Oh nej. Oh shit, vi har för lite liv nu. Åh, oh, vi skulle verkligen behöva ha vatten. Ah, ja. Får försöka ta den då. Kom igen, salong bitch. Åh nej. Åh nej. Gör något. Gör något. Nej, nej. Åh fan vad lite liv vi har. Okej, okay, vi har för lite liv nu. Jag tycker inte om det här, tycker inte om det här. Okej. Okay. Okej, okay. Så länge vi inte fuckar upp det här nu. Kom igen, han måste dö. Okej, bitch. Kom igen, anfall, anfall. Kom igen! Så ja, nu är det fucking körd! Kom igen, där fick du. Rätt återfall du gjorde mot Shun, bitch. Ta den här. Så där. Oh, shit. He heard that monkey song and he dug it about a little family. Vad fan snackar du om? Kom igen, Max, döda honom. Lord Scrotus gonna hurt you more than you could ever hurt me. Åh nej, Scrotus, ja, han är odödlig. Det är bäst att vi drar. Okej, varför dödar vi inte honom bara? Åh, oh, oh, vi kommer köra på honom. Åh, oh, shit! Åh, oh, vi mosar rakt över han. Så jäkla episkt. Den där striden var jobbig, jag är helt slut efter det. Det är lugnt, Shum, jag förlåter dig för allt, okej? Okay? Du var typ kidnappad, det är lugnt. You meant to plant your petrol tanks back here. So? So? Where would Tomucket be? What's my place? Kom igen, Shum, du är med i mitt lag. Du är Max lag, Max team. Så jag antar att vi ska tillbaka till Frejas tempel här då. Efter vi gjorde allt det där för Shum, det var ganska galen strid. Det är en bra bit dit också.